Tjenare, mitt namn är Glenn Hysén och jag tänkte bara snacka lite om elektrikeryrket. Jag har varit elektriker själv i 6, nästan 7 år, Emil Lundgrens elektriska. Och det bästa med att vara elektriker som jag tyckte det var att man hade den här sammanhållningen. Man kan jämföra med fotboll, liksom. Det är också en lagsamarbete som gäller. Man ska göra allting så bra som möjligt tillsammans och få gå åt rätt mål. Liksom. Så att det är väl mycket som är likt. En som dock är ganska jobbig är när man kommer som lärling, i alla fall när jag kom. Du får alltid göra de här skitjobben. Man får stå med en Hilti-maskin och dunka i väggarna. Det ryker som fan. Och det står inga sådana här masker och grejer. Det har de förmodligen idag. Det är bara att bita ihop de som är lärlingar. Vad fan? Det är ju samma i fotboll. De som kommer och är sådana här lärlingar där. Som är 17-18 år. De får hämta in bollarna efter träningen. Ta in västarna, koner. Det är väl ingen mobbing. Det är ju bara att man lär sig. Det här har vi gjort. Alla andra som har varit med ett tag. Så nu får ni fan med bita ihop och inget jävla gnäll. Men man ska ha väldigt respekt för det jobbet också. Gör man något fel så kan det gå åt helvete rejält. Någon kan dö liksom, men få sig rejäla sketna liksom. Jag har fått ett par stycken rejäla smällar genom åren. Inte så jag var nära att dö, men det känns ju alltså. Det är ont som fan. Jag kommer ihåg när jag bodde i Florens. Spelade med Fiorentina i 2 säsonger. Då bodde vi i en lägenhet och jag skulle byta en lampa. Det var något kärl på lampan och jag gick upp och kollade i den här dosan i taket. Och det var inte riktigt samma färger som det är i Sverige på kablarna. Men jag tänkte, fan, jag chansar, för det var ungefär lika. Alltså, men så att jag gjorde lite fel. Så han blev helt stollig, han som vi kallade Bunker Johan, han som hade hand om koken. Det var ju kolsvart i hela jävla svalet. Alltihop blev kolsvart, kortslutning överallt. Smack, sa det. Vilken är den kryddan som kan mest om elektricitet? Naturligtvis är det kanel. Det var 2 gubbar som satt på ett tåg och så blev det lite försenat. Så de frågade konduktören. Vad är det som händer? Ja, vi väntar på ström. Jaha, så den är gubben. Men han får ta nästa tåg istället då.